Året var 2010 och i konungariket Sverige vankades det prinsessbröllop. Kronprinsessan Victoria och Ockelbosonen Daniel Westling skola ingå äktenskap. Vigselceremonin den hålls den 19 juni i den anrika storkyrkan i Gammelstaden i Stockholm. Det blir ärkebiskopen Anders Wejryd som viger kronprinsessan Victoria och Daniel. Och efter bröllopsceremonin vankas det självklart festligheter för konungen och hans sällskap. En fest som inte är gratis. Var det ett riktigt beslut som kungen tog när han bestämde att det var skattebetalarna som skulle betala för kronprinsessans kalas? Ja, det var nog bra. Nej, festligheterna var sannoliken inte gratis för kungafamiljen. Kungen bad på sina bara knän till rikets statsminister. Och kungen fick också 10 miljoner riksdaler av statsminister Reinfeldt. Han fick också betala lika mycket ur sin egen ficka. Renoveringen av storkyrkan kostade i sin tur 14 miljoner riksdaler. För att inte nämna transport- och säkerhetskostnaderna. Men på Sveriges gator blomstrade ändå ekonomin och folk gladde sig verkligen över ett äkta prinsessbröllop. Tyvärr kan givetvis inte alla i riket deltaga på den kungliga balen. Men en som närvarar är den nykläckta ungmön Madeleine. Vi gissar dock att prinsessa Madeleine icke blivå den enda som sonderar terrängen på kvällen. Jo, men jag har hållit på och jagat i över 40 år och det finns ju som sagt många olika sorters jakter, det måste vi komma ihåg. Och det pågår ju från, om man är intresserad, från i slutet av augusti till i februari, så att det finns alla möjligheter då. Och utöva den jaktformen som man tycker passar i både i tid och när man har möjlighet och så vidare. Så det finns ju så mycket att välja på egentligen. Och även Carl Philip kan nog få en alldeles underbar kväll. Efter bröllopet flyttar det nygifta paret till det vackra Haga slott. Och deras ankomst kommer knappt att märkas. 60 övervakningskameror kommer att sjunka in i naturen. Och renoveringarna kommer bara att kosta 40 miljoner riksdaler. Kungligheterna har kringgått Svea rikets lagar och endast fjuttiga 78 000 kvadratmeter kommer att stängas av för allmänheten. Kungabröllopet har kostat skattebetalarna pengar. Och vad är egentligen en bal på slottet? Den kan ju vara fruktansvärt långtråkig, dötrist och tråkig och alldeles underbar.